Dieselpriset är lågt och Sverigedemokraterna och Moderaterna försöker ta äran åt sig för det låga priset. Är det verkligen deras förtjänst att diesel nu kostar mer än 10 kronor mindre än vad det gjorde när de tog över i oktober 2022? Ja och nej. 4,60 ungefär är deras förtjänst. Resten är ju fluktuationer, alltså förändringar i världsmarknadspriset. Och det har ju knappast Ulf Kristersson och Jimmie Åkesson så väldigt mycket att göra med. Men eftersom du inte litar på mig kanske, så är det väl bättre att du kollar upp detta från någon som är objektiv i frågan och har tittat på det. Och då har myndigheten Konjunkturinstitutet gjort en rapport. Den gjorde de i en specialgranskning i maj 2024. I den så konstaterade de precis att vid årsskiftet på kort sikt mellan 23 och 24 så var det 4,60 ungefär som var prisskillnaden. Och då höjde ändå Sverigedemokraterna och Moderaterna skatten på dieseln faktiskt. Men det är dessutom så att på lite längre sikt så var priseffekten ännu mindre. Den var 4,40 ungefär efter några månader. Och det innebär alltså att allt utöver mellan 4,40 och 4,60 är effekter av att priserna på världsmarknaden förändras. Ingenting som Sverigedemokraterna eller Moderaterna har någonting att göra med. Hade det varit annorlunda med Socialdemokraterna i makten? Ja, det hade inte varit riktigt lite lågt, men det förslaget vi hade om Sverigebränsle, det var att man skulle sänka priset med mellan 3 och 4 kronor. Så en krona lägre ungefär är tack vare Sverigedemokraterna och Moderaterna jämfört med om Socialdemokraterna hade styrt. Det kan ju vara bra att veta nu när Moderater och Sverigedemokrater försöker sitta och ta åt sig äran för att oljepriset har sjunkit.